han kör. Det där kom in till. Kör inte in mig i något bara. Vilken åktur! Oj, du har gjort sönder plasten. Hon kör på allting möjligt. Allting möjligt. Jag måste byta musik. Aha. Vilken dålig skiva. Jag vet. Nej, nu byter vi skiva här, mannen. Ja. Ja. Hej då, baby.